Hej och välkomna till den här introduktionen till vad man kan göra med LittleBits. Och idag så har vi hittat på en riktigt rolig sak. Vi ska bygga en katapult. Skjuta grejer runt omkring. Vad kan man behöva då då? Ja, som LittleBits så behöver vi en batteri för kraft. Och så har vi en sound trigger eller ljudsensor. Och så har vi den här servo som är en sort liten motor. Kan man säga. Mm-hmm. Och så har vi lite extra grejer. En sked. Kartongbit. Sax och tejp. Ja. Ja, okej. Okay. Så hur ska man sätta ihop det här då? Om vi börjar med batteriet. Ja, det kommer alltid först. Batteriet. Okej. Okay. Och sen så... Sensor. Ljudsensor. Den ska sitta så. Ja. Och precis, sen blir den här då. Servo, precis. Ja, just det. Och sen får man slå på den här då. Ja. På strömkälleknapparna. Så ska vi se till att servo, den har en liten knapp som man kan ställa in på eller swing eller på turn. På swing så går den fram och tillbaka hela tiden när den här är på. Och när den är på turn, så om man sätter el på den så går den i en väg. Om man stänger av elen så går den på en annan position. Och den ska vi ha, turn. Mm-hmm. För då blir det lite mer som en katapultarm. Ja, precis. Okej, okay, så om man nu ger den lite ljud då, vad händer då? Ja, ja just det, då ser vi att den går igång. Då saknas det ju bara själva katapultdelen. Vi ska ju faktiskt också säga att om den rör sig för snabbt eller inte alls så kan man ställa till... känsligheten. Ja, precis. Känsligheten på ljudsensorn där. Ja. Där vi har en liten skruvmejsel för det. Ja, just det. De kommer ju med förpackningen. Ja. Okej, okay, så hur gör man om den här till en katapultarm? Ja, så ska vi sätta ihop kedet med den servo. Och den har vi faktiskt byggt innan. Ta-da! Vi fuskar lite. Så här har vi servon med ked och lite tejp. Och så har vi lagt till en kartongbit så att den blir mer stabilt. Ja, då plockar jag bort den gamla servern. Så. Ja, den. Ska vi ta bort den skräp också. Så. Vad ska vi skjuta för något då? Ja, jag vet inte. Har vi något? Ja. Ska vi skjuta en annan LittleBit? Mycket bra idé. Så. Vi ser om vi kan skjuta på kameramannen. Oh. Var rätt bra. En gång till. Och du kan göra den här gången. Ah, mycket bättre. Så kan man bygga en katapult med LittleBits.